ligger 8 sekunder mot Hartvig. Han har också... Hej på allihopa, välkomna tillbaka till mig i min kanal. Jag kollar på skidskyttet nu, de har snart gått i mål. Det verkar som att Sverige vinner. Klockan är 2 strax efter. Jag ska rida Heimi nu, jag ska rida han lite barbacka i paddocken. Åh, jävlar. Så jag behöver ta in honom nu. Sen har jag mockat Sweeties box redan. Så jag har 2 boxar kvar att mocka resten av stallet. Och lite annat vi ska fixa med. Jag är lite seg i halsen idag. Jag har inte ont i halsen, men det är någonting konstigt. Gud. Jag gick från att vara lite hängig till att bli typ sjuk under tiden jag hämtade hem i hagen. Och jag mår skit. Fan. Jag har verkligen inte tid att bli sjuk nu för att... Nej men jag fyller år på torsdag. Sen så har jag dagen efter och dagen efter igen har jag 2 julbord jag ska gå på. Den är ju jul och hela förutan. Så jag kan ju inte bli sjuk ändå. Gud, jag måste verkligen klippa hej med alltså. Men nu kommer jag inte åka det när jag mår så här. Men han är ju fluffig. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added color. Vi har ju då stopp i bäcken som går väldigt lång sträcka, så det är därför vi även har, om ni såg förra videon, översvämning i en hage där skiten går. Så att nu har det liksom börjat rinna och ut i diket här borta. Så vi håller på och ska försöka lösa det, men det sitter liksom in under paddocken nästan, stoppet. Så vi måste kanske få hit någon slangbil eller något. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay. Take me away, I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Så, där då är vi tillbaka. Heimi kändes fin. Han känns jättefin. Vi tog några språng barbacka för skojs skull. Han hoppade gör bra. Jättefin var han. Så, det var roligt. Minns jag rätt så ska han gå i skogen imorgon. Och sen på torsdag så ska både han och Nemo hoppträna lite mer. Så det blir kul. Så länge inte jag blir sjuk och inte kan göra det. Men jag hoppas jag fyller år på torsdag, så jag hoppas att jag inte ligger sjuk då.
hade varit tråkigt. Eller hur, hänger ni? Får inte hoppas. Men nu ska jag släppa ut honom i hagen igen. Och sen fortsätta och fixa stallet. Så blir vi klara med det någon gång idag också. Du är långhårig. Ja. Mm. De ska även få lunch nu. Eller det blir väldigt sen lunch. Men jag tänkte det var bättre att de får den efter jag har ridit. För att då får de lika mycket. Annars hinner ju Nemo äta mer. Jo. Nu är 2:20. Det har börjat skymma. De har fått sin lunch. Nu är jag på väg upp med Sweeties lunch också. Det är liksom översvämning här också för att bäcken går här. Det skulle liksom absolut inte. Bäcken är ju bara... Den är så smal. Men där är den helt plötsligt jättebred. Så att... det är liksom... vatten överallt. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Det är nu fixat. Sweeties box. Sen har vi Hamish box. Och så även Nemo är klar. Nu är klockan 16:45. Jag ska in och försöka ta det lite lugnt så att jag kan bli frisk. Jag ska sitta. Det var ju första advent häromdagen. Så jag har satt upp ljusstaken i stallet, jättemysigt. Sen har vi även satt upp ljusslingan som vi har på längst med stallväggen där ute. Jag kan visa er den. Eller jag ska hänga in Nemos hönät. Det har jag glömt att göra, kommer jag på nu. Det står här ute vid höet. Så det ska jag bara hänga in. Här har vi då ljusslingan. Den går hela vägen bort. Men ja, hästarna går väl in strax efter strax för mig att be mig ut i stallet. Klockan är 8. Jag ska ta in hästarna. Jag blir knappast bättre. Så att jag hoppas på ett mirakel att jag vaknar upp imorgon och mår bra igen. Jag ska med mig Hamish pass ut. Jag har haft det är inne för att jag har bokat vaccinationstid till honom. Eller min veterinär kommer hit på nästa fredag. Den 9 december ska han vaccineras. Så jag kollade vad jag skrev till henne när han vaccinerades senast. Så hon kunde ta ett datum så nära det som möjligt. Jag
hoppas att denna videon inte blir alldeles för kort. Samtidigt så tror och hoppas jag att ni har överseende med det, för att jag är inte speciellt pigg. Jag har tagit en värktablett för ett par timmar sedan nu. Så hoppas att den ska hjälpa mig att pigna på mig lite. Men det får vi se. Nu beger vi oss ut i kylan. Eller att det är något så kallt. Vi ska ju... Jag ska tända. Vi hörde om det är någonting som låter, så tror jag att det är en pump som håller på att pumpa bort vattnet från den här bäcken som är översvämmad. Men jag ska börja med att ta in dem, så ska jag lägga in det där sista. De har inte fått mineralerna i, det brukar jag alltid lägga upp i senast. Så jag vet att de får i sig alla mineraler. Men det gör vi sen när vi har tagit in dem. Annars så ska allting vara klart. I och med att jag gjorde klart stallet lite senare idag, så fick jag lägga lucernen i separata hinkar. Det andra ligger redan inne i boxen. För att jag har Krafts egna lucernpellets nu. Och den sväller mycket sämre än andra märken. Så ifall den inte hinner svälla klart innan hästarna går in, så vill inte jag ha det i krubborna. Så att de kan få i sig det. Om inte den är färdigsvälld. Men nu är den det, ser jag. Eller denna är väl kanske... Ja, men i alla fall så att de får helt upplöselsen, så det inte är någon kärna kvar i. För det är inte bra. Oj, kolla vad mysigt. Julstämning. Börja med Himsan. Jag lär ju behöva spola av allas ben innan de går in med. Det behöver jag typ göra varje dag så här års. För att de inte ska få mugg. Och peppa peppa ta i trä, så har aldrig någon av mina hästar haft mugg. Heimi hade det när jag köpte honom, men det var inte jag som orsakade det. Utan det var, och det var så här, det var inte mugg som berodde på leran, för jag köpte honom innan leran hade kommit. Utan den muggen han hade berodde på att han var jättedålig i magen. Och hade jättedåliga, var dålig i tarmarna. Ni som vet, ni vet, Heimi var ju helt undernärd och vanvårdad när jag köpte honom. Och den var ett helvete att bli av med, eftersom att den inte berodde på lera, utan berodde på att jag behövde få ordning på hans tarmar. Och det tar ju tid och är bökigt. Så nu är hovarna typ rena. Jag råkade missa lite här på hoven, men det som det är, det viktiga är att karlederna är rena. Nu ska vi byta täcke. Jag har fått en del frågor. För ibland så har jag grimman så här, och då har folk undrat varför den sitter här. Den som ska gå här. Och det är för att när jag ska ta in hästarna snabbt eller utanför hagen, så tar det tid. Alltså att det är bara mycket smidigare att inte behöva knäppa den och knäppa upp den varje gången, så de inte går med grimma i hagen. Och då sätter jag alltid den här. För hänger den och dinglar löst, så är det en chans att hästen skakar på huvudet och får spännet i ögat. Och då kan de bli blinda. Så därför är jag alltid jättenoga med att sätta fast den, så att det inte finns någon chans att de får den i ögat eller någon annanstans. Men nu ska vi byta täcke. Han ska få på sig sitt amigo. Då var alla hästar inne. Jag ska gå in nu. Oj, blir du rädd? Ska få deras mineraler först. Heimi och Nemo. Sweet, jag redan fått sina. Hon får ju ett par andra mineraler. Hon har från Minerals by Nordics. Medan Heimi och Nemo har från Kraft. Så de får en deciliter varje dag. Sen ska de även få sin lucern. Ja. Veckans mission blir att åka till återvändningen. För nu har det blivit ett berg där med grejer. Nu ska vi se. Sen ska vi ha lite lucern. Får de ju biotin och hoofbuild egentligen, men det är slut nu, så jag måste köpa nytt.
Nu kommer Nemos favorit. Han älskar lucern. Det är det hästarna egentligen brukar tycka om minst. Men det tycker Nemo om mest. Han är ju en liten speciell kille. Bara få lite mer vatten i det. Ja, vad gott. Nu då var det dags att avsluta videon. Tycker ni om den så får ni gärna prenumerera på kanalen. Får även gärna följa mig på mina sociala medier som vanligt. Där heter jag Stall Matilda Klintfors och Matilda Klintfors på Instagram. TikTok och all min Facebook-sida heter även Stall Matilda Klintfors. Där kan ni följa mig och hästarna i vardagen. Och företaget. Allt övrigt, alla sociala medier står där nere i beskrivningen, så det är bara att checka den. Så hoppas att vi syns i nästa video. Ha det så bra. Jag ska krya på mig. Hejdå.